två minuter för simmarna som kommer med 11-12 år gamla. Vi vill alltså över till Sankt Eriksson-simmen. Men först ska vi prata om simningen är vackrat här. Där vi har en delning för William Lulling mot en 28-89. Vad fan är det här? Marcus var med och filmade nu, Ebba. Ja. Yeah, you know the start too. I need to accelerate after the start because I don't get the speed that I want. This should be here like 90%. Did it?